Hallå där! Ja, i det här avsnittet så ska vi besöka den norska polisen och se hur man där försöker minska olyckorna i trafiken. Och man gör det inte på det svenska sättet med att jaga fortkörare. Nej, det trodde man inte på i Norge. Där använder man andra metoder. Kolla här! Ja, att bilmodet skiftar, det vet vi inte minst här genom Trafikmagasinet. Men hur är det med modet inom polisen? Vad man lägger sina resurser på? Ja, det varierar. Här i Sverige så har polisen de senaste 2 åren satsat mycket på fartövervakning. Men går vi bara till Norge så är det helt annorlunda. Där köper norska polisen in såna här. Det är små, enkla videokameror. Och med hjälp av de här så jagar man trafikbrottslingar som drabbar gående, cyklister och andra oskyldiga. Det här är inga glada fotoamatörer som monterar upp videokameran för att föreviga höstblommorna. Nej, det är norska polisens videospecialister som trimmar in anläggningen för att spela in trafikbrott vid ett övergångsställe utanför Oslo. Stopp en röd Ford Escort, Romeo Foxtrot, 69547. Den här bilisten utgjorde fara för de gående och har dryga böter och indraget körkort att vänta. Bilden är bevis nog. Ett spärrområde nonchaleras och används som omkörningsfil. Med bildbeviset är det ingen idé att neka. En annan kamera fångar in bilister som kör mot enkelriktat. Att använda video för att dokumentera trafikbrott hör till vardagen i Norge. Och bilisten som kör på fel sida om refugen för att spara lite tid. Ja, med videotekniken så kommer han och andra norska bilister att få böta. Det är helt klart att andra förhåll i trafiken än hastighet är mycket viktig. Jag tänker på förhåll som de gående, stygge förbikörningar, körning i strid med trafikskilt, som det tidigare har varit långt vanskligare att reagera mot. På den måten att jag nu har video så är saken helt annorlunda att framställa. Men svenska polisen väljer att bland annat satsa på utrustning för att sätta fast fortkörare. Är det så att svenska polisen ligger efter? Nej, jag tycker att vi nästan ligger före dem, i vart fall när det gäller fråga om gott omdöme. Jag tycker att man ska inte sätta sig i en sån situation att man får den som är blyg och erkänner att han har kört felaktigt, medan den som är tuff har varit med om såna här saker för han nekar och går fri från böter. Det är något stötande tycker jag. Likaväl som att man kan ha en automatisk fartkontroll utan att man får fatt i föraren vid tillfälle, va. Då kommer man i samma situation då också, va. Den tuffe som har varit med, han nobbar och klarar sig. Och det är inte bra. Vilket bedömer du då som mest allvarligt? Att köra kanske 20 km för fort på en bra 90-väg eller köra mot rött ljus in i stan? Utan vidare att köra mot rött ljus in i stan. Men varför lägger man då inte mer resurser på den sidan? Det var en bra fråga. Är det så att det är besvärligt att övervaka vid trafikljus till exempel? Är det en svår bevisningsfråga? Ja, det är en av de svårare bevisningsfrågorna. För att man måste ha polismän som vittnar upp i tingsrätten, så det går åt mycket folk för att leda fram till en fällande dom. Då är alltså andra hastighetsövervakningsmaterial är enklare att hantera. Det blir billigare för oss att hantera andra. Det är alltså enklare och billigare att sätta fast en fortkörare än en som kör mot rött ljus? Ja, ungefär så kan man säga det, ja. Men att sätta fast fortkörare är inte det viktigaste, anser man i Norge, och satsar på andra trafikbrott, och de flesta erkänner direkt. När jag får en överträdare in i bilen visar han det upptaget som jag måste ha gjort. Då är det väl bara 2% som inte tror det bildet de ser. Det är inte något problem. Det här är några exempel på det. En omkörning på motorvägens vägren. Kameran i polisbilen spelar in scenen. Och när bilisten stoppats används kameran för att registrera hur dåliga däck bilen har. Och allt går in på band. Här följer man efter en biltjuv som strax kommer att ge upp. Allt inför polisens videokamera. Med en lastbil spärrar polisen flyktvägen. I bildens nederkant ser vi datum, tid och polisbilens fart.
körkortet hålls framför kameran och videobandet blir bevis i domstolen över hela händelsen. En motorcyklist överskrider gränsen på 60 i tätort. I nederkant ser vi exakt hur fort det går. Men istället för att stanna när polisen viftar med stoppspaden så händer det här. Motorcyklisten drar helt enkelt iväg. Poliserna försöker hänga på men har inte en chans. Man får ge upp. Det går helt enkelt för fort. Han tystar ju som fan den här bilen. Här har kameran fångat in en oregistrerad motorcykel. Farten är som vi ser närmare 200 km i timmen. Motorcykeln drar ifrån. Det blir en livsfarlig färd på småvägar. Och här sker det som inte ska få ske. Polisbilen bromsar för sent, törnar emot trottoaren och får punktering på framhjulen. Allt dokumenterat av den egna videokameran. Pass på nu. Ännu en motorcykel utan nummerskylt. Här är olyckan nära flera gånger i rad. Och det här kommer bara om någon minut att sluta i katastrof. Han kör helt som en tulling. Han är igår gamla Drammen som är tillbaka nu mot Lieskogen. En vänstersvängande bilist rammas av motorcykeln i nära 200 km fart. Minuterna efter kommer polisbilen fram. Det är motorcykelbil. Och det är motorcykeln som bränner. Ja, skrämmande bilder från norska polisens videokameror var det här. Vad säger svenska rikspolisstyrelsen om video då? Ja, man gör tummen ner. Istället fortsätter man att satsa på bland annat inköp av apparatur för hastighetsövervakning. Och det senaste är att man tittar på ett tyskt system som bygger på automatisk hastighetsövervakning. Det går så till att föraren fotograferas och sen kommer böteslappen direkt hem i brevlådan. Den är enkel att handskas med, den västtyska polisens senaste anläggning för radarkontroll, och den märks knappt där den står. I en vanlig personbil behövs bara några enkla handgrepp, sen kan mätningarna börja. Rainer Deis, lärare vid polisskolan i Wiesbaden, förklarar. Det är för den verkehrsteilnehmer kaum erkennbar, och det är egentligen vad vi vill. Det heißt, wenn ein Gerät för jeden erkennbar ist, fährt der Verkehrsteilnehmer natürlich an dieser Stelle langsam. Wenn weiß, ist außerhalb der Reichweite des Radargerätes oder des Geschwindigkeitsmessgerätes allgemein, tritt wieder aufs Gas, und hier kriegen wir den wir eigentlich haben wollen. Radarantennen skruvas in bredvid strålkastarna fram till, mycket diskret. Den högsta tillåtna hastigheten matas in med några kilometers rabatt uppåt. Man kan programmera olika hastighet för person- och lastbilar. Fordonets längd avgör det. Kameran ska ge tydliga bilder på hastighet, registreringsnummer och förarens ansikte. Ja, vi lever ju bei uns med dem problem. Dass wir zwar das Kennzeichen bei einer abfließenden Messung beispielsweise ablesen können, über dieses Kennzeichen auch den Halter ermitteln können, aber nicht wissen, wer das Fahrzeug gefahren hat. Und hier gibt es die Möglichkeit, dass sich einfach der Halter mit bestimmten Aussagen, die auch rechtlich möglich sind, aus der Verantwortung ziehen kann. Er sagt zum Beispiel, dass ein naher Familienangehöriger gefahren sei und kann dann von seinem Zeugnisverweigerungsrecht Gebrauch machen. Das kann man also, wenn es um Verwandte geht. Das können Sie machen, wenn es um Verwandte geht, ja. Så när västtyska fartsyndare ser en röd blixt någonstans har de fastnat på polisens plåtar. Så här ser bildbeviset ut. Från den parkerade bilen mäts och fotograferas trafiken i ena riktningen. Foton på trafik i andra riktningen kräver ännu en kamera, men hastighetsmätningen sker från en antenn som skruvas fast bak i bilen. Das ist eine Neuheit an diesem Gerät. Das Gerät sucht sich aus beiden Verkehrsrichtungen selbstständig das Fahrzeug aus, das den eingestellten Wert hier überschreitet.
Pilen till vänster visar i vilken riktning den mätta bilen körde. På västtyska autobahn saknas allmänna fartgränser, men radarkontroll nära Frankfurt vid ett av Västtysklands värsta olycksställen med fartgräns visar att bilförarna här måste vänja sig vid kontroller, fast parollen normalt är fri fart för fria medborgare. Och så här ser bilden ut som kommer hem med posten. Ansiktena syns tydligt, liksom också bilens registreringsnummer. Och just det faktum att också medpassagerarnas ansikten syns så tydligt har skapat problem som gett skilsmässor som följd i Västtyskland. Det vill säga när det varit fel medpassagerare med i bilen. I sydtyska Bayern har man redan hittat på ett sätt att lura de automatiska kamerorna längs vägkanten. För det hela bygger ju på att förarens ansikte syns, annars kan polisen inte kräva in några böter.